Magnus Hallberg, håller nollan här i VM mot Vitryssland. Hur känns det? Nej, det är klart att det känns bra. Framförallt jäkligt skönt att vinna första matchen. Sen tycker jag defensivt så gör vi ett otroligt bra jobb. Vilket resulterar i att de inte får in någon puck på mig. Så, nej, det var en jättebra laginsats. Hur svårt är det att hålla fokus när de inte har så otroligt mycket anfall och så? Det är väl någonting man lär sig över tid. Det finns lite trick som man kan göra för att försöka hålla tankarna i styr. Ibland får man mycket att göra, ibland får man inte det. Så det gäller att man är redo när de kommer. Så. Hur funkar samarbetet mellan dig och Anders och Jonas på träningarna och under matcher och så? Ja, jag tycker det funkar jättebra. Två otroligt bra målvakter och vi pushar varandra varje dag att bli bättre. Så det är en bra konkurrenssituation. Sen är det ett långt mästerskap. Man behöver flera bra målvakter. Så nu får vi njuta av segern idag, men det är en ny match sen. Vad tycker du om atmosfären här inne? Nej, den är härlig. Väldigt skönt. De sjunger hela matchen. Man känner verkligen att man har stödet på läktaren. Det är som en sjätte spelare, så det är riktigt kul faktiskt. Hur mycket växer du av det? Nej, självklart så är det en stor skillnad. Man känner ju att man måste vara med hela tiden. Man känner, gör man en räddning eller gör någon annan något bra så får man höra det. Och det motiverar en ännu mer. Härligt. Och nu är det Tjeckien nästa match. Hur laddar ni vidare? Nej, vi får stänga den här matchen ikväll. Vi får ta med oss vad vi gjorde bra och vad vi gjorde dåligt. Det finns alltid saker man kan förbättra, men bra första vinst och Tjeckien är bra, så det blir nog en bra match. Tack så mycket.